Let's go. Gå in om de inte är på. Bra. Släpp. Släpp. Tempo. Bra. Mycket bra. Kom lite mer i djup. Kom upp, kom upp, kom upp. Bra. Mycket bra. Härligt. Kom lite mer upp. För att försvararna är ju väldigt mycket uppe, så du måste ha djup. Båda sidorna. Mycket bra. Du ska ta det som är. Nej, nej. Det gör inget. Säg två. Säg två högt. Det är mycket roligare om de vet om det. Kom upp i banan. Kom upp. Håll i bollen brett. Och så kör. En sak. När ni har sagt två och du gav rätt så bra med tid. Håll lite liv, men om jag gör så här och spelar bollen när jag är tyngden framåt och han ska starta. Startar du snäll? Då har du väldigt svårt att göra någonting nu när du har spelat bollen. Så vi vet att de vet inte om det, motståndaren. Så vi vet att det är nummer två. Vi spelar bollen, han startar. Men då måste du ändå ha att du bara rör på honom. Ingenting mer. Du behöver inte gå fram när du ska göra, utan du spelar och sen är du redo för att få ny fart om du behöver hjälpa det. Så håll lite mer djup. Yep. Upp. Bra. Härligt. Mycket bra. Mycket bra. Ja, vad härligt det är med sånt här. Har vi tillräckligt med spelare? Är du linjespelare eller försvarsspelare? Linjespelare också. Jag behöver en linjespelare och en försvarsspelare. Har vi fler linjespelare? Ja, det spelar ingen roll. Startar du. Jag behöver en försvarsspelare till. Någon utav er. Nu är vi nästan fullt, va? Ja. Och en linjespelare till. Så nu går vi in på 6-6. Med en linjespelare. Mellan 3-4 eller 3-3 säger ni. Så nu vill jag göra samma sak. Okej, nu blir det naturligtvis mer och mer viktigt att vi verkligen går in i satsningen. Normalt sett är du där, eller hur? Du har honom. Nej, du har honom. Du är där. Ja, att jag rör på mig i ytorna. Alltid rör sig i ytorna. Blocken som är där. Kan du gå upp ett steg? Upp på halv 9 meter. Ja. Att du har djupet, för att oftast så står de så. När du får bollen, det beror på vad vi har sagt, 1, 2 eller 3. När vi får bollen, dra med bollen ut. Nej, det är inte ut. Ut är för mig linjen. Så ja. Så nu öppnar du. Okej? Okay? Nu är frågan vad du vill göra. Okej? Okay? Om du vill gå hit, hålla bollen, så öppnar du där. Vad vill du ha tempoväxlingen? Block. Jag är brett. Block. Eller vad säger ni? Spärr, du säger spärr. Först har du själva skottet. Spärr, gå iväg vad vi har lärt oss. Och så till andra sidan. Så. Säg 1, 2 eller 3. Jag vill alltid ha mitt 6 mellan 3 och 4 till att börja med. Sen ska vi bara flytta lite. Men samma sak, säg 1, 2 eller 3.
Flytta på spelarna i lugn och ro. Tid. Ge dem tid. Bra. Mycket bra. Här är frikast. Två. Bra. Mycket bra. Om du inte går ner så djupt så kan du ha ännu mer fart och komma på ett steg ifrån hans. Nu är du nästan för djupt för att kunna utnyttja hans tempoväxling. Ja. Härligt. Härligt. Håll i bollen. Gå brett. Håll i bollen. Mycket bra. Ge varandra tid. Mycket bra. Bra tempoväxling. Andra sidan också. Glöm inte andra sidan. Jag vill ha en vänsterhänd som kommer i mitten också. Queen. Bra. Släpp bollen. Här är bra. Bra tänk. En gång till. En högernia som kommer in i mitten. Attackera. Bra. Mycket bra. Lite tuffare försvarsspel. De får inte göra mål så lätt. Inga skott. Då går ni ut. Mycket bra. Jag förflyttar på linjespelaren. Nu får du bara stå 4-5. Alltså, ja, vad säger ni? 2-3 säger ni. 2-3. Och det är 2-3 också. 2-3, 2-3. Du får bara stå still där. Men vi kör samma sak. 1, 2, 3. Tempoväxling. Okej? Okay? Dra isär. Ge tid. Ge tid. Och kör. Bra. Släpp. Släpp. Bra. Mycket bra. Ja, det är långa vägen. Kör! Jobba med spärren på femman. Upp, upp, djup. Ja, men det är bra. Bra tempoväxling i mitten. Försvaret lite aggressivare. Kom upp, kom upp, kom upp. Kom upp. Mycket bra.
Här är bra, bra tempoväxling. Tempo. Bra. Över. Bra. Bra försvar. Men bra spelat, bra tänkt. Släpp. Tempo över. Här är bra. Gå till två, tre andra sidan. Linjespelaren. Hur lång tid har jag? Minst en kvart. Okej. Perfekt. Samma sak. 1, 2, 3. Ja, bra. Ska ni byta anfall, försvar någon av er? Eller är det byta anfall, försvar? Så kör vi en sista innan jag går igenom några grejer. Så jag vill att ni tänker på när ni har gått ner, eftersom man måste ju trycka innanför nio för att locka till försvarsspelaren. Men när ni har släppt bollen så jobbar ni för mycket i den här zonerna. Okej? Okay? Jag vill när ni har släppt bollen att ni kommer upp och jobbar i större bågar och hela tiden med kroppen mot mål med tempoväxlingar. Gå, jobba inte, för att det kommer inte funka om ni kommer för snabbt i de här linjerna. Jobba lite djupare. Kom upp direkt när du släpper bollen. Jobba direkt när du släpper bollen. 1, 2, 3. Välj vad du vill ha linjespelaren. Du säger där. Lugn, upp och tempo. Mycket bra. Kör. Bra. Vad sa ni? Vilket var det? Var det 1, 2 eller 3 nu? 1. Ja. Det måste vara mycket tydligare tempoväxling när ni säger 1, 2 eller 3. 2. Lugn. Ta det lugnt, brett. Kör. Gå inte för djupt när du passar på 2. Så försvarsspelet, vi kör till 3 innan vi går igenom vissa grejer. 0-0. Inget mål. Bra. Och så tempo. Bra försvar. Frikast. Det är bra. Det var frikast och det är 0-0. Bra försvar. En. Upp. Och kör. Tempo. Bra. Mycket bra. Ja, det är svårt. Ett noll. Ja.
två, upp. Gå inte för djupt, gå inte för djupt. Bra, kör! Mycket bra. 2-0. Den sista. Kommer jag försvara? Vi vill ha lite fler anfall. Bra rörelse. Ja, här är bra. 2-1. Bra rörelse. Det är bara passningen. Det är bra. Bra. 2-2. Sista vinner nu. Och så är den som förlorar får göra 20 användningar. Titta på målen. Och tempo. Kör. Bra. Runt. Lugnt, lugnt. Ta det lugnt. Bygg upp. Gå in. Gå in. Ha tempoväxel. Nu kommer handen upp. Tre passningar. En. Mycket bra. Så, hur känns det? Bra. Ja, är det bra? Hur känner ni era ben? Slitna. Det här spelet det sliter jättemycket på spelarna. Men orkar man hålla uppe det i 40 minuter under match så är det fantastiskt. Det är därför den fysiska biten är otroligt viktig. Jag ska gå igenom vissa saker. Går ni ner på 6-0 igen? Hur man kan bygga upp det här. Det här är ju bara juggespel. Men om vi säger att vi pratade om vi säger två, säger vi. Ja, så vi spelar två, men då bygger jag upp det med en bred växel. Och där jag vill att linjespelaren ska dra sen. Så att vi spelar två, du har gått in, jag har gått upp här. Du går långt, du tar tid på dig. Och jag har sagt bred växel höger som mitt nya. Så jag startar här. Vinner. Bred växel, går på femman. Kom runt. Och så har vi det. Okej. Okay. Här vill jag att ni tempoväxel igen. Efter den breda växeln. Går mot mitten. Du fullföljer. Du står på fyran. Du fullföljer. Jag går in mot mitten. Släpper han så kommer han, så är det. Kommer han så har jag den. Och så har vi det här. Det är så jag bygger upp hela spelet. Det här är en... Och på det här har du 1000 grejer. Alltså det är oändligt hur du kan spela så här. Bara genom att ställa linjespelen vad du vill egentligen. Och det här är bara en juggestart. Du kan ha rundgång, du kan ha platsväxel, du kan ha kantövergångar med tillbaka löp och utan och så vidare. Kan vi göra det en gång, nu vet inte ni om det här, men kan vi göra det en gång med de här tempoväxlingen kommer på nummer två, som vi har sagt. Han startas jättehårt. Du går på vänstra axeln på nummer fyra, eller ni säger tre. Gå på fem. Du startar brett, kommer upp, har där, släpper bollen över. Tempoväxling igen, tempoväxling på dig igen. Jag har gått upp här också naturligtvis efter. Japp, kan vi göra det? Förstår du vad jag menar? Juggestart som vanligt. Sen kommer du att starta trycket och sen kommer han göra växeln. Sen kommer du igen och få göra en växel med din högernia. Ja. Gå in i luckan. Upp. Lugn, lugn, lugn. Och så tempo. Bred växel. Över. Ja. Så vad var det som gjorde att det inte gick? Varför? Ja, nej. Du,
När du släppte bollen så står du still för länge. Du går upp hit. Du måste upp för att kunna komma med fart. Med fart spelar ingen roll hur tung han är. Du är tyngre om du har högre fart. Ja, en gång till. Vi kör en gång till. Vi håller oss nere. Vi försöker låta dem spela färdigt en gång. Håll bara en. Lugn. Ingen tempo. Lugn. Nu vill jag ha tempoväxel. Över. Slöp. Bra. Mycket bra. Så jag kör en sista gång. Gå in. Det gör ingenting nu. Lugn. Upp. Vänster axel. Över. Kör. Bra. Ja. En gång. Det är tre gånger som vi har kört det här. Varje gång vi får bollen ny position. Vad jag sa innan till honom också. Djup. Okej. Okay. Det spelar ingen roll om de kommer upp. Om du kommer på en falsk check här. Så du måste alltid starta direkt när du får bollen från höger nio. Du har växlat. Kom upp. Jag startar tempoväxel. Du måste alltid ha direkt. För om han går upp, går upp, går upp. Nej, inte du. Du har en linjespelare. Jag har en höger. Om han går, så måste du alltid, du har alltid det. Han är alltid fri nu. Men du måste alltid kunna stoppa här. Block, gå vidare. Öppnar igen för spelet. Det är så här jag vill ha tempoväxlingarna i olika skeden. Så egentligen, nu varje gång vi körde här nu så körde du tempoväxling. Men ni fick bollen alltid här när ni skulle växla till höger. För att vara petig när man går på detaljer hur jag vill ha det så är det tempoväxling efter nummer två. Du kör tempoväxling. Då vill jag inte att ni ska gå här utan jag ville att ni skulle gå öppna upp. Vänster axel går på fem. Han har första läget där. Inte släpp över. Släpp över bollen. Tempoväxling. Du springer direkt när du släpper bollen. Okej. Okay. Så det här är timing och väldigt roligt spel tycker jag. Eftersom om man tränar väldigt mycket på det och orkar spela det här spelet så finns det alltid lösningar. Som ni ser så försöker jag alltid ha två, tre lösningar varje gång ni får en boll. Förutom att ni kan skjuta. Så att ni kommer alltid, spelet bygger på att man alltid har två, tre lösningar i situationer. That's it. Har vi frågor? Publik, tränare, kamrater, som ryssarna säger. Har vi några frågor? Har vi några frågor till Jobbo? Så här långt. Tycker det var mycket tydligt och mycket klart. Det är perfekt när vi får se den här introduktionen i morse med teorin. Med dina gubbar. Se det lite grann med live. Med videofilmer. Och nu när du fick se det på golvet och fick verkligen känna på vad Jobbo menar med tempoväxling. Det som jag tycker är intressant när man sitter och tittar på det här och reflekterar över. Det är hur vi bryter ner tempoväxlingen från det kollektiva när man pratar normalt sett som man pratar mycket kollektiv tempoväxling. Laget ska spela långsamt och sen ska vi ändra tempo. Medan du Jobbo pratar väldigt mycket om den individens tempoväxling. Effekten av individens tempoväxling i bevägelserna. Det tycker jag är väldigt intressant. Mycket spännande att höra på. Jobbo, vi är oerhört glada att du är här. Vi tackar för de här två passerna. Du ska få en halv vas, du ska få kartongen. För att vi håller på att hoppas att Jobbo måste stanna och ta ett pass imorgon förmiddag också. Det är det vi jobbar på. Så han får bort kartongen och vasen kommer imorgon. Tack så mycket.
Bra jobbat.